Välkommen Geto. Så tar vi och ber tillsammans för den här kvällen. Tack Gud för att du är med oss den här kvällen. Tack Gud för det du har lagt på Getos hjärta. Det han ska förmedla ikväll. Gud, jag ber att det ska få vara öppet. Och jag ber att det ska få träffa rakt in i våra hjärtan. Herre, i det budskap som du har lagt i honom, Herre, att förmedla till oss den här kvällen. Tack för att vi får ta emot honom. Tack för att han får vara här. Tack för denna Guds man. Gud, jag ber att du välsignar honom. Jag ber att du med honom och hans församling och allt han står i, Herre. Tack Jesus för att du gör det. Tack för att du hör bön och du ser till var en av oss och vad vi bär med oss, Herre. De bönämnen vi har, Herre Jesus. Tack för att vi får lägga dem i dina händer och att du tar hand om dem, Herre. Herre, vi ropar till dig dagligen om olika saker. Och Gud, jag ber att du den här dagen hör den röst som ropar ikväll. Tack Jesus. Amen. Amen. Welcome, Geto. Thank nice you. To have you here. Thank you. Yeah. Please. Yeah. Good. I greet you all in the name of the Lord Jesus Christ. Jag hälsar er i Jesu Kristi namn. And it's a big joy for me to be here this evening. Det är en stor glädje för mig att vara här den här kvällen. And it's the first time for me to be in this church. Det första kvällen eller första gången jag är här i den här kyrkan. But I'm not a guest for Sweden. Men jag är ingen gäst för svenskar. I've been the last 21 years preaching and going all over Sweden and many places. Jag har varit här ungefär 21 år och predikat i Sverige till och från på många platser. And so this time it's 10 weeks since I arrived Sweden. 10 veckor sedan jag kom hit till Sverige. And I've preached and talked for more than 40 cities of Sweden. Och jag har varit i 40 städer i Sverige. Up to Haparanda. Ända upp till Haparanda. So, yeah, I know Magnus when he was so young. Jag kände Magnus ända sedan han var så ung. His mother and his father, they were there for more than 45 years in Ethiopia. Still they are now also in Ethiopia. Ja, hans föräldrar har varit där ute i 45 år och är fortfarande där ute i Etiopien. And Magnus was also born in Ethiopia. Jag var född i Etiopien. Eller han var född i Etiopien. And Azenegash and Asefa also. We are together in Ethiopia, serving the Lord together. Asefa Azenegash har vi varit tillsammans med och tjänat Gud i Etiopien. So it's a big privilege also to meet you now and thank you Bengt to invite me to come here tonight. Och det är en stor förmån för mig att få vara här den här kvällen och tack Bengt för invitationen den här kvällen. And Ethiopia is a very beautiful country. Etiopien är ett väldigt fint och vackert land. I don't know how you live in such cold and dark country. Jag förstår inte hur ni kan leva i sånt mörkt och kallt land. We have 13 months sunshine. Vi har 13 månader av solsken. And always very beautiful. Alltid vackert. And so it's a very very blessed country. Och det är ett välsignat land. So our country we have Coptic from the Jewish. I vårt land så har vi koptiker från judarna. And for the 40% of the nation is Coptic land. 40% är kopter. And 30% is Islam. 30% är muslimer. And 20% are evangelicals. Och 20% är evangelikala. And it's a very difficult to preach the gospel in many years back. Det har varit svårt i många år att predika evangeliet. Especially for evangelical church it's very tough. Speciellt för evangelikala kyrkor. And it was also a communist country for 17 years. För 17 år, i 17 år så var det också ett kommunistiskt land. And church were closed and many brothers and sisters were in prison. Och många kyrkor var stängda och många systrar och bröder hamnade i fängelse. And it was not easy to preach the gospel. Och det var inte lätt att predika evangeliet. And many of us were in prison. Många av oss var i fängelse. Tortured. Torterade. And very difficult conditions where in the church has passed.
och många svåra situationer tillbaka i tiden. Our church in Ethiopia is the first Pentecostal church in Ethiopia. Vår kyrka är den första pingstförsamlingen i Etiopien. 52 years ago the Swedish missionary has planted that church in Awasa. För 52 år sedan så planterade den svenska missionen den kyrkan i Awasa. And Pentecostalism has been grown from there to all over the country. Och pingst har växt därifrån ut över hela landet. And almost 80 million evangelicals now in Ethiopia exercise the Pentecost. How many million? 18. 18 miljoner evangelikala som håller på med pingst eller som är pingstinriktning. And that church was closed for 8 years. Den kyrkan var stängd i 8 år. And we were underground. Vi jobbade under jord. And the last 21 years we get the freedom to preach the gospel and to go forward. De senaste 21 åren så har vi fått predika evangeliet och se framåt och gå framåt. And God has really blessed us. A big revival is going on there. Och Gud har verkligen välsignat oss. En stor väckelse pågår där. So now the local church I am pastoring is 5,000 in the mother church. I moderkyrkan som jag är pastor för så har vi 5,000 medlemmar. And 18 satellite churches inside the city. Och 18 satellitkyrkor inne i staden. So we are around 15,000 members in our Pentecostal church in our congregation. Så i min församling där så är vi 15,000 medlemmar. So the power of God, the revival of the Holy Ghost is going on. Kraften, helige ande och väckelsen pågår. People get saved. Människor blir frälsta. People healed. Helade. Delivered. Befriade, tack. And great revival is going on. Och en fantastisk väckelse håller på. So whenever I came to Sweden, och när jag kommer till Sverige, I want to bring this revival to this land. Så vill jag få den här väckelsen till detta landet. And pray for this land. Be för det här landet. We are connected with the Swedish for many years. Och vi är kopplade med svenskar för många år. And because of our relation we are praying a lot for the Sweden church. På grund av vår relation med Sverige så ber vi mycket för de svenska församlingarna. We have a 24-hour chain of prayer. Vi har en 24 timmars bönekedja. Fasting and praying. Fastande och bedjande. And God is really leading the church. Och Gud leder verkligen sin församling. And a lot of saints are praying for this land. Och många heliga ber för det här landet. Once one of the old lady in our church. En av de äldsta kvinnorna i vår församling. She is a woman of prayer. Hon är en bönekvinna. And she don't know how to read and to write. Hon vet inte, hon kan inte skriva, hon kan inte läsa. But when you give her the Bible, she will read. Men när du ger henne Bibeln så kan hon läsa. When you give her the newspaper, she cannot read. Och när du ger henne nyhetstidningen så kan hon inte läsa. She only read the Bible. Hon kan bara läsa Bibeln. And she is a woman of prayer. Och hon är en bönekvinna. One day she told me. En dag så sa hon till mig. I saw in the vision the city Stockholm. En dag sa hon till mig. Jag har sett en vision över staden Stockholm. I was so shocked. Och jag var så chockerad. And what did you see? I told her. Och jag frågade henne, vad såg du för någonting? She said, in my prayer the Lord showed me the city of Stockholm. Och i min bön så visade Gud in the center of the city, i mitt i den centrala delen av staden, I see a golden painted mosque in the city. Då såg jag en guldmålad moské mitt i Stockholm. And I was so shocked. Och jag var chockerad. And then after that I came 2 weeks to Sweden. Och efter det 2 veckor efter så kom jag till Sverige. And I asked my friend if there is any mosque to show me in Stockholm. Och då sa jag, finns det någon moské som du kan visa mig i Stockholm? And they guide me there. Och då visade de mig det. Just at that old woman told me. Just på den plats som den kvinnan sa till mig. I saw a golden painted mosque in Stockholm. Såg en guldmålad moské i Stockholm. You see, there are such people in Ethiopia praying for your land. Det finns såna människor i Etiopien som ber för ditt land. Very close to God.
nära Gud. Listening his voice. Lyssnar på hans röst. So we are really longing that this country could be again touched by the fire of God. Vi längtar efter att det här landet ska bli berörd av anden, av elden från Gud. And the church of Sweden could come to revival again. Och att de kyrkorna i Sverige ska få uppleva väckelse igen. So this evening I would like to share you some of the word of God, what the Lord has said to me to speak to you. Och jag vill dela det Gud har sagt till mig och lagt på mitt hjärta som han ska säga till er ikväll. And this is a message for you. Och det här är ett budskap till er. And this is what I would like to share for you. Och detta är vad jag vill dela med er. It's in Psalm 105. Psaltaren 105. Psalm 105. Psaltaren 105. And verse 1 to 15. Vers 1 till 15. This is a very special song when the people of Israel come to sing in a very special occasion in when they come to meet in Jerusalem. Det här är sången sjunger vid speciellt tillfälle när de möts i Jerusalem vid speciellt tillfälle. The people of Jerusalem three times a year they came to Jerusalem where the temple is built. Tre gånger per år kommer de till Jerusalem där templet är byggt. They came in the time of Easter. Påsk. They came in the time of Pentecost. Pingst. And they came in the time of the great harvest. Och vid skördetiden. From north to south. Från norr till syd söder. All the people of Israel come to Jerusalem. Så kom alla från Israel. And they make a big festival. Gör en stor festival där. So in that time. Och den tiden. One of the songs they sing is this Psalm 105. Vers 1 to 15. Är en av de sångerna de sjunger den här psalm 105 vers 1 till 15. And they sing this song also. Och de sjunger den här sången också. When they brought the ark to Jerusalem. När de tog arken till Jerusalem. The whole Israel and David, the king David, were singing this song when they carried the ark to Jerusalem. När de kom med arken till Jerusalem så sjöng David och hela folket detta. As you know that when they were singing and jumping and when worshiping the Lord. Och ni vet när de sjöng och dansade och skuttade inför Gud. David was with the people. Så var David med folket. And singing this song. Och sjöng den här sången. Jumping and praising the Lord. Hoppade och prisade Gud. His wife. Hans fru. Saw him in her window from the palace. Såg henne genom honom genom fönstret i från palatset. Milkor. Her name is Milkor, the son of Saul. Son of Saul. Yeah. Ja, son of Saul Milkor. And she despised him. Hon föraktade honom. How comes that the king of Israel dance with small people like this? Hur kommer det sig att kungen av Israel dansar med så små folk som den här? He was singing this song. Han sjöng den här sången. And he told her to his wife. Han sa till sin fru. The Lord I worship. Gud som jag tillber. He takes the kingship from your father. Han tog the kingship. Yeah, the position. Mm-hmm. From Saul. Han tar kungadömmet. And he gave it to me. Och han gav det till mig. I will sing for this God. Och jag kommer sjunga för even Gud. More than this. Även mer än detta. He's like Ethiopian David, you see, he sings very. David är som etiopier, han sjunger mycket. With joy. Med glädje. With happiness. Med glädje. He was dancing and singing this song. Han dansade och sjöng den här sången. So the main theme of the song. Det främsta temat av sången. That they sing this song for the faithfulness of God. De sjöng det här för Guds trofasthet. God was faithful to Abraham. Gud var trofast till Abraham. He promised him a land. Han lovade honom ett land. And God gave that land to Abraham. Och Gud gav detta landet till when Abraham. They were very few in number, when they were very few in number. När de var få i antal. God gave him a promise. Så God Gud har I will give you the land of Canaan. Jag ska ge dig landet av Kanaan.
And they were very few in number. Och de var väldigt få. They passed through many kings and many nations. De passerade många kungar och många nationer. And God protected them. Och Gud beskyddade dem. He was faithful to those who he called them. Han var trofast till dem som. He didn't permit anyone to harm them. Han tillät inte någon att förlåt. Göra det illa. So this was the whole concept of the song. Så det här var hela konceptet av sången. So Magnus will read, but I will focus on verse 3 and 4. Jag kommer fokusera på vers 3 och 4, men vi kommer läsa från vers 1 till 15 först och främst. Herrens gärningar mot sitt folk. Tacka Herren och åkalla hans namn. Gör hans gärningar kända bland folken. Sjung till hans ära. Lovprisa honom. Tala om alla hans under. Beröm er av hans heliga namn. Det som söker Herren må glädja sig av hjärtat. Fråga efter Herren och hans makt. Sök alltid hans ansikte. Tänk på det under han har gjort, på hans tecken och hans domslut. Ni Abrahams barn, hans tjänare, ni Jakobs söner, hans utvalda. Han är Herren vår Gud. Över hela jorden når hans domar. Han tänker för evigt på sitt förbund, på det ord han påbjudit för tusen släkten, på det förbund han slöt med Abraham och på sin ed till Isak. Han fastställde det för Jakob som en stadga, för Israel som ett evigt förbund. Han sa, och dig ger jag Kanans land, det skall bli er arvedel. Då var det en liten skara, det var få och främlingar i landet. Det vandrade från folk till folk, från ett land till ett annat. Han tillät ingen att skada dem. Han straffade kungar för deras skull. Rör inte mina smorda. Gör inte mina profeter något ont. Amen. Amen. This is God they were worshiping. Det här var den Gud de tillbad. He don't permit that anyone could harm his prophets. Han kunde inte tillåta någon att om någon gjorde illa hans profet. He will protect them. Han skulle beskydda dem. And because of his faithfulness. På grund av hans trofasthet. They worship him. Så tillbad de honom. They gave him all the glory. Så gav de honom hans. So one of the main things this evening I would like to share for you is verse 3 and 4. Ja, den huvudsakliga jag vill dela med er är vers 3 och 4. In this song. I den här sången. That it was one focus point. Så var det en fokuspoäng. Glory in his holy name. 3. Vers 3. Ja. Yeah. Beröm er av hans heliga namn. Let the heart of those who seek the Lord rejoice. Det som söker Herren må glädja sig av hjärtat. Ja. Amen. Amen. Let the heart of those who seek the Lord rejoice. Det som söker Herren må glädja sig av hjärtat. Ja. Amen. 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 You see, the real joy in life. Ni vet, den riktiga glädjen i livet. It's not with your wealth. Är inte med din tillgångar. It's not with your knowledge or wisdom. Det är inte med din vishet eller din kunskap. The real joy in life. Den riktiga glädjen i livet. Is to seek God. Att söka Gud. To seek his face. Att söka hans ansikte. Coming closer to him. Komma honom närmare. Yeah. Halleluja. Halleluja. You see, when you seek God. Men sen när ni söker Gud. He will come with his presence. Så kommer han med sin närvaro. And fill you with joy. Och fyller dig med glädje. David, he prayed like this. David, han bad så här. You filled me with joy in your presence. Du fyllde mig med glädje i din närhet. You filled me with joy in your presence. I din närhet så fyllde du mig med glädje. And he prayed like this in another place. You clothed me with joy. Du stängde mig med glädje, eller du omslöt mig med glädje. Halleluja. The real joy in life. Den riktiga glädjen i livet. Is coming, seeking the face of God. Är att komma och söka Guds ansikte. Because he is faithful. För han är trofast. In my this old lady which I have told you. Den här äldre damen som jag har pratat om. When I preach in the church.
När han predikar i kyrkan. She's just closer to the pulpit. She sits on the second bench. Så sitter hon på andra bänkraden. She is always filled with joy. Hon är alltid fylld av glädje. She don't have anything. Hon har ingenting. But she's shining. Men hon skiner. There are a lot of rich people. Det finns många rika personer. Professors. Professorer. Sitting in the church. Sitter i kyrkan. Big leaders. Många stora ledare. Sitting in the church. Sitter i kyrkan. But they are sitting depressed. Men de sitter deprimerade. De sitter like this. De sitter så här. With depression. Med depression. But this woman. Men den här kvinnan. She is just shining. Hon bara skiner. And after my preaching, I ask, you are always shining. What is your secret? I ask her. Och jag frågar alltid henne efter predikan. Du skiner alltid. Vad är din hemlighet? You see, Geto, when you preach. Du vet, Geto, när du predikar. I see Jesus behind you. Så ser jag Jesus bakom dig. He's standing there. Han står där. And when I see him. Och när jag ser honom. Oh, my life is filled with big joy. Då fylls mitt liv med glädje. Amen. Amen. Halleluja. Kadorabalada Maria dorosasi. Halleluja. People run to find joy from different sources. Människor springer för att söka glädje i olika platser. They try to find the real joy from their wisdom or knowledge. De försöker söka sin glädje i vishet eller i kunskap. And they try to find knowledge after knowledge. Och de söker kunskap efter kunskap. Knowledge and wisdom is a blessing of God. Kunskap är en välsignelse från Gud. But it's not the source of joy. Sorry? It's not the source of joy. Det är inte källan av glädjen. It's a gift of God. Det är en gåva från Gud. Yeah. But it's not the source of joy. Men det är inte källan till glädje. Yeah. You see, one of the wisest man in this world. Den visaste mannen i världen. Is King Solomon. Alltså var King Salomon. God blessed him with wisdom and with knowledge. Gud välsignade honom med vishet och med kunskap. And kings and queens from all over the world, they were coming to Jerusalem to listen his wisdom. Och kungar från olika håll och kanter kom till Jerusalem för att lyssna till hans visdom. Our queen Sheba, she went from Ethiopia to listen to his wisdom. Vår drottning Saba från Etiopien åkte till för att lyssna på hans vishet. And she told him. Hon sa till honom. I have never heard half of your wisdom what they have told me. Jag har aldrig hört ens hälften av det du har sagt av någon annan. Those who listen your wisdom are the blessed one. De som lyssnar till din vishet är de välsignade. Oh, he's very, very wise man. Han var en väldigt vis man. And he said in his life. Han sa i sitt liv. When he's writing his biography. När han skrev sin biografi. Before he died. Innan han dog. He wrote about his biography. Så skrev han om sin biografi. In Ecclesiastics. Predikaren. He said like this. Så säger han så här. I devoted myself. Ja, jag gav mig själv to study and to explore. Till att studera och utforska. I devoted. Ja, devoted. I give my life for that. Gav mitt liv för det. To explore it by wisdom. Att undersöka det genom vishet. All that is under heaven. Allt det är under himlen. I have seen all the things that are done under the sun. Jag har sett allt som är gjort under solen. All of them, alla de, are meaningless. Allt det är meningslöst. A chasing after the wind. Som att jaga efter vinden. All his wisdom, all hans vishet, all his knowledge, all hans kunskap, has not given him the real joy. Har inte gett honom all glädje. So he concluded. Så han avslutade. It's just meaningless. Allt är meningslöst. It's just running. Chasing after the wind. Det är bara som att springa och jaga efter vinden. Let the heart of those who seek the Lord rejoice. Låt de som söker med sina hjärtan söker Gud få jubla. The real joy in life. Den äkta glädjen i livet. Is seeking God.
är att söka Gud. Coming closer to him. Komma nära Gud. Listen from him. Lyssna på honom. Give our life to him. Ge vårt liv till honom. Amen. From my experience traveling all over Sweden churches. Av min erfarenhet av att resa runt i många församlingar i Sverige. The Swedish people are longing for revival. Så längtar det svenska folket efter väckelsen. They weep all over when I preach. Det gråts överallt när jag predikar. But one thing must be done that the revival should come to Sweden. Men något måste göras för att väckelsen ska komma till Sverige. There should be women and men of God. Måste finnas kvinnor av med kvinnor och män av who Gud. Seeks the Lord. Som söker Gud. Give time for prayer. Ja. Ge tid för bön. Seek the face of God. Söker Guds ansikte. There should be a price to be paid. Det måste vara ett pris som ska betalas. Ja. There should be a price to be paid. Ja, det behöver vara ett pris som behöver betalas. See, the real joy will come when we seek the face of God. Den äkta glädjen kommer när vi söker Guds ansikte. Some people seek joy from their wealth. En del söker sin glädje i sina tillgångar. Solomon is one of the richest men. Salomon var en av de rikaste männen. And the Bible says. Och Bibeln säger. The platelet, the cup is drinking water is gold. Det glaset man dricker ur är av guld. And the material in his house is gold. Och hans materialet i huset är av guld. And the Bible says silver is not counted in the time of Solomon. Så silver räknades inte på Salomons tid. It is counted like a stone. Det räknades som he sten. So rich. Han var så rik. Very rich than the Swede. Mycket rikare än den svenskarna. Very rich than the Swede. Mycket mer rikare än svenskarna. But he said when he concluded his life. Men han sa när han sammanfattade sitt liv. He said like this. Så säger han så här. When I surveyed all that my hand has done, när jag ser på allt som min hand har gjort, what I have toiled to achieve, what I have toiled, tried to work, vad jag har försökt att utföra, everything, allt was meaningless, var meningslöst. A chase after the wind, som att jaga efter vinden. Nothing was gained under the sun, ingenting var underst. Solen. All his wealth, allt hans tillgångar, he said it's meaningless, är helt meningslöst. You see, nothing will give you real joy in life. Inget kommer ge dig den äkta glädjen i livet. It seems that it will give joy. Det ser ut som det kommer att ge en glädje. But it doesn't give a real joy. Men det ger inte den äkta glädjen. This the computer man Bill Gates. Bill Gates, den där data. The newspaper man, they asked him one day a question. En nyhetskille frågade honom en fråga. Hey Bill Gates, they told him. Hörru Bill Gates. You have all these million dollars in American bank. Du har de här många miljonerna av en till dollar. He was not satisfied with the billion dollar he has in bank. Han var inte nöjd med de miljarder av dollar han hade på banken. He feels that if he get $1 more. Och han tänkte om jag får bara en dollar mer. He feel that he will be rejoiced. Så kände han glädje. Let the heart of those who seek the Lord rejoice. Låt de som söker sitt Gud med sitt hjärta få glädja sig. You see, I traveled all over the world. Vet jag har rest över hela världen. I traveled in American states. I preached in many states in America. Jag har åkt runt i många stater i Amerika. I preached in wealthy country like South Africa, in Africa and many African countries. Jag har åkt runt i många länder i Afrika som Sydafrika bland annat. Oh, I know a lot of people. Men, Germany. Ja, i Tyskland. Norway, different parts Norge, of Europe. I traveled and Europa, preached. Jag har varit runt och predikat. I tried to see people.
Och jag har försökt att se människor. And I see my poor people also in Ethiopia. Och jag ser mina fattiga människor i Etiopien. You see, for me. För mig. The rich people. De rika människorna. In this world. På den här jorden. Are not those who have the best house or the best car. Är inte de som har den bästa bilen eller det bästa huset. The rich people I saw in all over the world. De rika människorna som jag har sett utöver världen are those who seek the face of God. Är de som söker Guds ansikte. I mean, for me, the poor people in Ethiopia may be better than the rich people in Sweden. För mig är kanske de fattiga människorna i Etiopien bättre än de svenska, rika svenska. They are close to God. De är nära Gud. They enjoy life. De älskar livet. From the presence of God. I Guds närhet, i hans närvaro. No wealth, no wisdom can replace that real joy. Inga tillgångar eller vishet kan ersätta den glädjen. This is the message I have, one of the message I have for the sweet people. Det här är ett budskap jag har till svenska folket. Seek God. Sök Gud. And be rejoice. Och gläd dig. This is the key. Det här är nyckeln. This is the key. Det här är nyckeln. God was very much disappointed in the people of Israel. Gud var väldigt besviken på det israeliska folket. And he told to his prophet Jeremiah. Och han sa till profeten Jeremia. What two great mistakes the people of Israel has done. Två misstag som folket från Israel har gjort. And God he said. Sa Gud. They forsake me the spring of living water. De övergav mig källan till det levande vattnet. In Jeremiah chapter 2 verse 13. Jeremia 2:13. They forsake me the spring of living water. De övergav mig det levande vattens källa. And they have dug their own cistern that cannot hold water. Och de har grävt sitt egen cistern eller sin egen cistern som inte ens kan hålla vatten eller ge vatten. This was a big mistake the people of Israel has made. Och det är ett stort misstag som Israels folk gjorde. They forsake me, say God. De övergav eller glömde mig. The spring of living water. Källan till levande vatten. Halleluja. The spring of living water. Källan till levande vatten. Is God himself. Är Gud han själv. The spring of living water. Källan till the levande vatten. The spring of joy. Källan till livet. The spring glädje. Of happiness. Källan till the glädje. The spring of success. Källan till succé. Is seeking God. Är att söka. Coming Gud. Closer to God. Komma nära Gud. Ja. Amen. Halleluja. Halleluja. You see, when Jesus meets that woman in Samaria. Ni vet att Jesus möter den kvinnan i Samarien. She was taking water. Så tog hon vatten. For her life. För hennes liv. And Jesus he told her. Och Jesus sa till henne. Everyone. Alla who drink this water som dricker av detta vatten will be thirsty again. Kommer att bli törstiga igen. Everyone alla who drinks this water som dricker detta vatten will be thirsty again. Kommer att bli törstiga igen. See, if you drink the water of wealth, ni vet om ni dricker rikedomets vatten så kommer ni bli törstiga if igen. If you drink the water of wisdom, you'll be thirsty again. Om ni dricker vishetens vatten så kommer ni bli törstiga igen. There is no anything in this world that gives you real satisfaction and joy. Ingenting som kommer ge er sån tillfredsställelse eller glädje i ert liv. I mean, if you look your country. Om ni tittar på ert land. If you look the statistics of your country. Om ni tittar på statistiken av ert land. Your people are not dying like my people with malaria or with the liver disease or simple disease. Så dör inte ert folk av malaria eller leversjukdomar eller andra sjukdomar. Your people died with suicide. Ett folk dör with självmord. Ja, självmord. Why? Varför? Because they are poor.
Är det för att de är fattiga? Because they don't have money? Är det för att de inte har pengar? No, you have a wealthy government. Nej, ni har ett rikt styre eller regering. But they miss the spring of living water. Men det missas det här med levande vatten, källan till levande vattnet. They were thirsty. De var törstiga. Thirsty. Törstiga. They drink drug. De dricker av droger. They drink well. De dricker av rikedom. They drink different things. De dricker av But they were thirsty. Men de var törstiga. But Jesus, he said. Men Jesus sa. Whoever drinks the water I give him. Den som dricker av det vattnet jag ger. Will never thirst in it. Kommer aldrig törsta. Halleluja. Could you say hallelujah? Amen. Vi säger halleluja, amen. I mean, we drink that water and we are not thirsty. Vi dricker av det vattnet och vi är inte törstiga. Amen. Amen. The water I give him will become. Det vattnet som jag ger kommer att bli. In him, a spring of water well up to eternal life. Kommer bli ett källa av levande vatten in till evigt liv. Let the heart of those who seek the Lord rejoice. Låt de som söker Gud och deras hjärta få jubla. We as a Christian. Vi som kristna. We in the church. Vi i kyrkan. We have to come closer and see God. Vi behöver komma närmare och söka Gud. And drink this spring water. Och dricka detta vatten för källan. Coming closer every day to God. Komma närmare Gud varje dag. And then when we are filled with this water. Och när vi är fyllda av detta vattnet. And we will be filled with joy. Så kommer vi bli fyllda av glädje. People see the joy which it is we have in our life. Kommer människor se den glädje vi har i våra liv. Halleluja! And they will ask us. Och de kommer att fråga oss. Where you bring this what with this joy? Varifrån du hämtar du den här glädjen? Amen. Källan. We reflect the joy of God. Vi reflekterar Guds glädje. Kadrobaloria. We reflect the joy of God. Vi reflekterar glädjen från Gud. And people they will seek that. Och Gud, och människor kommer att söka det. From where you bring this joy? Var hämtar du din glädje ifrån? In such depressed country. I ett sånt här depressivt land. In such economic crisis. I sådana ekonomiska kriser. You are always singing. Ni sjunger alltid. You are always rejoicing. Ni glädjer alltid och jublar. Then you will tell them it's Jesus. Då kommer ni säga till dem det är Jesus. People will come. Människor kommer komma. People will come to Jesus. Människor kommer komma till Jesus. When they see we are really. När de ser att vi är äkta. Filled with real joy. Verkligen är fyllda av glädje. The revival will come. Väckelsen kommer. When we are filled with real joy. När vi är fyllda med verklig glädje. When we are closer to God. När vi är närmare and Gud. And seek his face. Och söker hans ansikte. He fill us with his joy. Han oss med sin glädje. Because of that joy. På grund av den glädjen. We go out and preach the gospel. Så går vi ut och predikar evangeliet. This woman, the Samaria woman. Ni vet den samariska kvinnan. She was filled by joy. Hon fylldes av glädje. She met Jesus. Hon mötte Jesus. She talked with Jesus. Hon pratade med Jesus. He filled her with joy. Han fyllde henne med glädje. And she put her pots in his feet. Hon ställde sina krukor vid hans fötter. She ran to the city. Och hon sprang in i staden. And she called the whole Samaria. Och då kallade alla i Samarien. Come and see. Kom och se. You see this woman. Ni ser den här kvinnan. She came in the middle of the day. Hon kom mitt på dagen. Women, they will not come in the middle of the day to take water. Det finns ingen kvinna som går mitt på dagen och hämtar vatten. They came always in the morning. De kom alltid på morgonen. But she has a lot of guilt in her life. Hon hade så mycket skuld i sitt liv. She didn't want that the other woman could see her. De ville inte att den andra kvinnan skulle se henne. All the women they take their water in the morning. Så när alla kvinnor gick på morgonen och hämtade vatten. She came when there is no any woman there. Så kom hon när det inte fanns en enda kvinna because där. Because of her guilt and her bad consciousness. Bara för hennes skuld. She has five husbands. Hon hade fem män. So but she met
Jesus at the right time. Men hon mötte Jesus vid rätt tillfälle. He challenged her. Han utmanade henne. He told her the real life. Han sa till henne det äkta livet. She gave her life. Han gav henne livet. Hon gav sitt liv. He takes away her shame. Han tog bort kedjorna. Her guilt. Hennes skuld. He take it away. Han tog bort den. And she feel now free. Och nu kände hon frihet. She filled with joy. Hon fylldes av glädje. She is bold to go out. Hon ville gå ut. And speak the gospel. Och berätta om evangeliet. She called all the Samarian to Jesus. Hon kom med alla från Samarien till Jesus. All they came. Och människor kom. To listen. För att lyssna. How could this woman be filled with joy? Hur kan den här kvinnan bli fylld med glädje? How was her life changed? Hur kan hennes liv förvandlas? We want to see this who changed her life. Och vi vill träffa den som har förvandlat hennes liv. This is the way of revival will come. Det är så här väckelsen kommer komma. When we meet Jesus. När vi möter Jesus. When we are filled with Jesus. När vi är fyllda av Jesus. Filled with joy. Fylld av glädje. And go out and preach the gospel. Och gå ut och predika evangeliet. The revival will come. Då kommer väckelsen. And then Jesus preached to that city people. Och Jesus predikar för det här folket. For 2 days. För 2 dagar. But this woman, she didn't speak to talk. She didn't stop to talk. Men den här kvinnan, hon slutade inte she prata. She wanted again to talk to these people. Hon ville fortsätta att prata med det här folket. She is like Ethiopia. Hon är som en etiopier. Bold to speak. Hon vill prata. Not afraid like Swedish inte people. Rädd som svenska folket. And the people they said. Och människorna sa. Hey woman. Hör du kvinna. Keep quiet. Var tyst. We have already met him. Vi har redan we have already listened to him. Vi har redan lyssnat på honom. We don't need you. Vi behöver inte dig. We now found him. Nu har vi hittat honom. He is medicine. He is a real savior of this world. Han är medicinen. Han är den verkliga frälsaren av den här världen. Halleluja. Amen. Jesus. Tack Jesus. Why? Varför? The people who seek the Lord rejoice. Människorna som söker Gud jublar. Why? Varför? Why they are filled with joy? Varför de fyllda av glädje? You believe. The Bible says. Bibeln säger. The Lord say to his people. Gud säger till sitt folk. Seek me. Sök mig. And live. Live. Och lev. Seek me and live. Sök mig och lev. This was the message God gave through the prophet Amos. Det var det här budskapet som gavs till profeten Amos. In chapter 5 verse 4. I kapitel 5 och vers 4. God say to them. Gud säger till dem. Seek me. Sök mig. And live. Och ni kommer leva. They were very rich at that time, the people of Israel. Israels folk var väldigt rika på den tiden. They have the winter house. De hade vinterhuset. They have the summer house. Sommarhus. They are rich like Swedish people. De är rika som svenska folket. They have big farm. De har stora farmer. The vine farm. Vingårdar, farmer. And they forsake God. Och de övergav Gud. They left him. De övergav honom, lämnade honom. And he sent his prophet. Och han sände sin profet. Seek me. Sök mig. And live. Och ni ska leva. If you don't seek me. Om ni inte söker mig. You will never live in the house you built. Kommer ni inte kunna leva i det hus ni har byggt. And you will not drink the wine from your farm. Och ni kommer inte dricka vinet från eran farm. I was meditating this word. Jag mediterade detta ordet. Can this word work for Swedish? Kan detta ordet fungera för svenskar? I was praying here. Jag bad här. And one day. Och en dag. I was walking in Stockholm. Så gick jag i Stockholm. With my best friend. Med min bästa vän. He was trying to buy a house. Han försökte köpa ett hus. And he showed me a big house. Han visade mig ett stort hus. And I asked him. Och jag frågade honom. How
do you find such big houses in Stockholm? Hur hittar du så stora hus i Stockholm? My friend, he told me. Och min vän sa. It's not any problem to find big house. Det är inga problem att hitta stora hus. How I say? Hur? Because he said. Därför. Many families. Många familjer. Are divorced. Skiljer sig. They want to sell the big house. De vill sälja de stora husen. And divide the money. Och dela på pengarna. And live in a small house. Och bo i ett litet hus. Then I get the message. Då fick jag budskapet. It's just like the people of Israel. Det är samma som med Israels folk. God told them. Gud sa till dem. You will never live in the house you built by stone. Ni kommer inte att leva i det hus ni har byggt av sten. Ni ser. If we don't seek God. Om vi inte söker Gud. Even we cannot live a good family life. Om vi inte söker Gud så kan vi inte leva ett bra familjeliv. That's why the rate of divorce in Sweden is so high. Därför är statistiken av skilsmässor är så hög. Because the people they left God. För Gud, människorna har lämnat Gud. And they cannot live in their good house. De kan inte ens leva i sitt bra hus, i sitt fina hus. Because they left God. Bara för att de har lämnat Gud. That is why God said to the prophet. Det är därför Gud säger till profeten. Seek me. Sök mig. And live. Och ni kommer att leva. Live a good life. Att leva ett bra liv. We need to seek God. Så behöver vi söka Gud. We need to seek God. Behöver vi söka Gud. It's all over the world. Det är samma sak över hela världen. It's all over the wealthy country. Över alla välbärgade länder. People, they left God. Människor lämnar Gud. And they can't live together. Och de kan inte leva tillsammans. Those who seek the Lord. De som söker Gud. They live a good life. De lever ett bra liv. They good a good family. En bra familj. They good a life of joy. Liv av glädje. So they will be happy. Så de kommer ha glädje och lyckliga. And when we seek God. Och när vi söker Gud. God will give us rest. Så kommer Gud ge oss ro. Ja. Vila. Amen. God will give us rest. Så kommer Gud ge oss vila. The Bible says like this. Bibeln säger så. We have seeked the Lord. Vi har sökt Gud. And he gave us rest around us. Och han gav oss vila och ro runt omkring oss. You see, when we seek God. När vi söker Gud. The real rest will come in our life. Så kommer den äkta vilan och ron i vårt liv. When we seek God, när vi söker Gud, God will give us the real peace. Kommer Gud ge oss den äkta friden och glädjen. Jesus, he said, Jesus sa, the peace I give you, den frid jag it's ger, not the peace like the world that is giving you. Är inte den frid som världen ger. That your wealth, your knowledge is giving you. Där din rikedom och kunskap ger. It's different peace. Den annorlunda frid. So who seek the Lord, they will have the real peace of God in their life. De som söker Gud kommer ha den äkta friden i sitt liv. And because of that, they rejoice. Och bara för det så jublar man. Ja. Mm. You see, our soul is not made up of the materialistic things of this world. Vårt liv eller våran our soul is not made up of material things. Vårt liv eller vår själ är inte uppbyggt av materiella saker. Our soul is the breath of God. Vår själ är Guds ande eller ande eller Guds ja. She needs that breath. Behöver den anden eller den fläkten. To live with joy. För att kunna leva med glädje. To rest. Att kunna vila. To have peace. Att ha frid. Not silver and not gold. Inte silver och inte guld. It's important. Det är viktigt. It's necessary. Det är nödvändigt. But our soul is always looking to the breeze of God. Men vårt liv behöver Guds vind över sitt liv. If we see God, om vi söker Gud, we will be successful. Så kommer vi bli framgångsrika. Successful in our business. Framgångsrika i våra successful in our life. Företag och liv. Successful in our workplace. I våra jobb. Because God will be with us. För Gud kommer vara med oss. Amen. So this is the message I have for you. Det här är det budskap jag har för er. Not only for you. Inte bara för er. For me. För mig också.
This is what I am taking time for my life. Det här är den tid, det som jag tar tid för mitt, mitt liv. Lord is speaking to me to seek him more and more. Gud talar till mig att jag ska söka honom mer och mer. I am living in the dark world. Jag lever i en mörk värld. Life is not easy to live in this world. Det är inte enkelt att leva sitt liv i den här världen. Only God who give us the real strength to go forward. Och det är bara Gud som kan ge oss den styrkan att gå framåt. We are in the end time. Vi är i den yttersta tiden. The darkness is coming over us. Det mörkret kommer över oss. It's only seeking God. Det är bara att söka that Gud. That gives us the victory. Som ger oss seger. It's a big battle we are in. Det är en stor kamp vi är i. It's a big battle. En stor kamp. Battle in the church. I kyrkan. Battle in the life. Kamp i livet. Battle in the family. Kamp i familjen. Battle in the workplace. Kamp på arbetet. It's a time of battle. En tid av kamp. The only thing is seeking God. Det enda som gäller that we have to be close to God. Så måste vi vara nära honom. When we are close to God. Och när vi är nära Gud. He will fight for us. Så kommer han att kämpa för he oss. He will speak for us. Han kommer tala för oss. He will work the work for us. Han kommer göra jobbet för oss. Amen. We rest in his wing. Och vi vilar i hans vingar. This is the only solution I have found in my life to seek God. Det är det enda som har lösningen som jag har fått över mitt liv there att söka no Gud. Anything we depend on it. Det finns inget annat vi kan vila på. Eller? Only thing we depend is God. Det enda vi kan ha tillit till eller lita på är Gud. This is the last time for me to preach to the Swedes. I will go on Monday to my country. Det är sista tillfället jag får predika för svenskar på måndag och till Sverige. I give my last message for you here. Jag ger mitt sista budskap till er här. I work for the last 40 years with the Swedes. Jag har levt med och jobbat med svenskar i över 40 år. I love Swedes. Jag älskar svenskar. Because I have a lot of friends. Jag har många vänner. Maybe more than you. Kanske mer än dig. A lot of friends all over Sweden. Över hela Sverige har jag många vänner. I sleep with them. Jag bor hos dem. I laugh with them. Jag skrattar med dem. I love you. Jag älskar dig. I like you. Jag älskar er. You are good people. Ni är bra folk. Kind people. Är vänligt folk. But I am weeping for this country. Men jag gråter för detta landet. That this country is a country of mission. Det här är ett missionsland. This country has reached a lot of millions all over the world. Det här landet som har nått så många miljoner människor över hela världen. Your fathers and grandfathers has paid a big price for gospel. Era fäder och förfäder har betalat ett stort pris för evangeliet. Mm. Now their grandchildren they should not be perished. Och nu ska inte deras barnbarn gå under. We have to seek God. Vi måste söka Gud. That the real revival could come to this country. Att den riktiga väckelsen får komma and till landet. Many Swedes will come to Jesus. Och att många svenskar får komma and till Jesus. Find real Jesus. Och hitta den riktiga Jesus. Amen. God bless you. Gud välsigne er. Magnus, he told me some of you are distributing Bible going out. Mm. Yes. Ja, Magnus berättade att det finns flera av er som är ute och delar ut biblar och ute. And as if I told me you are the people of prayer. Han sa att det finns ett bönefolk. Continue. Fortsätt. Yeah. Don't give rest to God. Vila inte. Det är inte Gud vila. Seek him. Sök honom. Yeah. That your children and your people should not lost. Att era barn och ert folk inte ska gå under. Amen. Pray also for us. Be också för oss. In Ethiopia. I Etiopien. That the revival should continue. Att väckelsen får fortsätta. And many lot of Muslims are coming to Jesus. Att många muslimer får komma till Jesus. Many sheikhs are coming to Jesus. Många sheikher kommer till Jesus. And this revival could go on to the Arab world.
Och att den här väckelsen får gå in i arabvärlden. We are praying for that and working for that. Vi ber för det och vi arbetar för det. So we are now building for 7,000 seats in Awasa. Så nu bygger vi för 7,000 sittplatser i Awasa. A lot of people are coming to Jesus. Många människor kommer till Jesus. Just before I came. Innan jag kom precis. I came just from our annual conference from Awasa. Så kom jag från våran stora konferens i Awasa. We received 182 young people for Jesus. Och vi fick ta emot 182 stycken nyfrälsta unga människor. Amen. Amen. People are coming to Jesus. Människor kommer till Jesus. We are sending our missionary planting churches in different parts of the country. Vi sänder våra missionärer och planterar kyrkor över hela vårt land. We need your prayer. Och vi behöver era bön. We need your support. Vi behöver ert stöd. Jesus is coming soon. Jesus kommer snart. We have to wake up and go forward. Vi behöver vakna upp och gå framåt. To reach the unreached. Som att nå det onådda. Amen. The Lord will bless us one day. Gud kommer välsigna oss en dag. Faithful. Trofast. Well done. Amen. Bra jobbat. Come to the joy of your father. Kom till glädjen hos er fader. Amen. Let us wake up. Låt oss vakna. And continue to seek God. Att fortsätta att söka Gud. Amen. God bless you. Amen. Gud välsigne dig. Thank you very much. Amen. Tack så mycket. Amen.